Vi är i gamla staden i Bilbao och jag ska dela ut dagens pilgrimssnäcka, Köpings pilgrimssnäcka, till en oprovocerad snällhetsgärning. Jag var inne i fruktaffären och köpte ett päron och kom väl i slang lite med, nu är jag i vägen för en bil, vad heter det, en av dem i affären, och han kom och gav mig två bananer. Han tyckte jag behövde när jag ska åka Camino del Norte, så jag ska gå in och gå igen den här, för att se vad han säger. Ja. Han står där inne och plockar in frukt. Är ni med in i fruktaffären? From Sweden to you. What's your name? Raul. Raul. Raul is in the movie here. He gave me two bananas. Thank you very much. Scarigasco. Bon camino. Muchas gracias. Bye bye.